Med mig idag har jag här Thomas Falk från Försäkringskassan som är samverkansansvarig på avdelningen för gemensamma försäkringsfrågor med inriktning då på kontrollverksamheten. Stämmer, Niklas? Ja. Och Johanna Ibjer, också från Försäkringskassan och samma avdelning som Thomas, också då med analytiker på kontrollenheten. Och sen har vi Louise Olander som jobbar på Pensionsmyndigheten som verksamhetsutvecklare, också då på kontrollenheten. Precis. Så, välkomna. Och vi sätter igång direkt och jag tänker, Thomas, Ja. vad är det här för lag egentligen och vad handlar den om och varför vill vi informera om den? Ja, det kan man fråga sig. Nej, men så här är det att lagen kom 2008. Den byggdes ut 2020 så att kommunerna omfattas fullt ut. Det är som så här att det går ut väldigt mycket pengar fel från välfärdssystemen. I fjol så lämnade Ekonomistyrningsverket en rapport till regeringen med omfattningsstudier från olika system. Och där beräknade man att minst 15 miljarder kronor årligen betalas ut fel från våra välfärdssystem. Inklusive kommunerna då, förstås. Och Försäkringskassan står tyvärr för en väldigt stor del av det. Drygt 9 miljarder kronor. 2020 så startades en arbetsgrupp. En myndighetsgemensam arbetsgrupp. Där Försäkringskassan och Pensionsmyndigheten ingår. Som jobbar med lagen om underrättelseskyldighet. Och det finns en jättestor potential i den här lagen som inte utnyttjas. Ni och vi har ett stort jobb framför oss. Vi kan alla bli bättre att lämna underrättelser till varandra. Och det kommer vi komma fram till lite längre fram här i webbinariet. Där vi kommer att berätta lite om det här. Några bra exempel. Men vi har också i det här myndighetsgemensamma arbetet tagit fram ett stödmaterial att använda på APT, arbetsplatsträffar med mera, för att diskutera lagen. Och det uppstår ju alltid lite sådana här kanske dilemman eller funderingar och då är det bra att kunna diskutera det i grupp. Det här stödmaterialet kommer vi skicka ut till er som lyssnar på det här efter webbinariet. Jag vill också säga att vi, som ett exempel hur man kan jobba med lagen, så har vi och Pensionsmyndigheten bland annat tagit fram webbutbildningar som vi delger då och som är obligatoriska för vår personal att gå. För att lära sig mer och förstå hur viktigt det är att man underrättar andra myndigheter, kommuner och aktörer när man ser någonting som man tror är fel. Tröskeln är ju väldigt låg i den här lagen. Det räcker liksom att det finns anledning att anta att en annan aktör, myndighet, kommun, a-kassa betalar ut en ersättning felaktigt för att man ska lämna en underrättelse. Och sen är det upp till mottagande aktör att utreda den underrättelsen. Det är väldigt få dessutom uppgifter som man lämnar i den här underrättelsen. Så att låg tröskel, få uppgifter och man lämnar aldrig några bilagor till exempel. Så går det till. Det här arbetsmaterialet nu som vi kommer att skicka ut då, är det okej? För jag tänker, man kan inte ställa frågor direkt innan Nej. webbinariet. Kan man, om man har någon fråga, skicka med där eller det kan man göra. svara Det på kommer den? att följa med kontaktuppgifter här så att det går bra. Och sen undrar jag också, eftersom vi håller det här, är Försäkringskassan bäst på att lämna impulser eller hur ser du? Ja, det skulle jag inte vilja säga. Nej. Nej, det tror jag inte. Förbättringspotential. Det finns en förbättringspotential hos alla skulle jag vilja säga, inklusive Försäkringskassan. Men vi ser i alla fall det här att det är ju viktigt då utifrån olika perspektiv att försöka förhindra felaktiga utbetalningar. Och aktuellt just nu handlar ju också mycket om att försöka stoppa den kriminella ekonomin. Det är ju mycket fokus på nu så. Och bara en underrättelse kan ju göra stor skillnad om man skickar in den till relevant myndighet eller aktör så att säga. Och då tänkte jag höra med dig Johanna här. Kan du ge något exempel på hur en sån här underrättelse kan göra skillnad i praktiken? Ja, men absolut. Och jag har ju valt ut en verklig underrättelse som vi på Försäkringskassan tog emot via vår e-tjänst den 23 oktober förra året. Av underrättelsen så framgick det att det kom från en försörjningsstödsenhet i en större kommun och den lämnades enligt lagen om underrättelseskyldighet.
Kommunen uppgav att en namngiven kvinna felaktigt fick utbetalt barnbidrag, bostadsbidrag och etableringsersättning. Och av underrättelsen framgick också att kvinnan och hennes tre barn flyttat till ett annat EU-land tillsammans med två stycken vuxna släktingar. Utifrån de här inkomna uppgifterna så gjorde kontrollutredaren en koll i Försäkringskassans interna system för att titta huruvida personerna fick någon förmån eller ersättning utbetald. Och det fick de. Och därför öppnades tre separata kontrollutredningar. De här löpte parallellt och i varje utredning så inhämtades det intern information från Försäkringskassans system. Det hämtades också in extern information. Det var olika källor beroende på omständigheterna i varje ärende. Men bland annat så kontaktades banker, hyresvärd och Arbetsförmedlingen. Och försörjningsstödsenheten tillfrågades också om kompletterande uppgifter gällande när de senast träffade de här tre vuxna personerna. I ett av ärendena så togs kontakt också med andra delar av kommunen just för att det fanns barn i hushållet. Men ja, vad visade då den här utredningen? Eller de här utredningarna, för det var ju faktiskt tre stycken. Jo, socialtjänstens misstankar stämde. Både kvinnan och hennes barn och de här två vuxna släktingarna hade lämnat Sverige. Och de bedömdes inte längre omfattas av svensk socialförsäkring. Samtliga planerade utbetalningar stoppades. Och lägger man ihop resultatet av de här tre kontrollutredningarna så innebär det att ungefär 1 miljon kronor kunde förhindras från att utbetalas på felaktiga grunder. Knappt 200 000 kronor hade redan hunnit betalas ut. Så där fattades det beslut om återkrav. Och under utredningarna så lämnades det dessutom en underrättelse till CSN gällande två av kvinnans barn som fick studiebidrag. Dessutom lämnades det en underrättelse till Skatteverket om felaktig folkbokföring gällande samtliga berörda personer. För de var ju fortsatt folkbokförda på de adresserna de hade i Sverige. Och utöver det här så polisanmäldes de tre vuxna personerna för misstänkt bidragsbrott. Eftersom de vid alla ansökningstillfällen hade fått information om att de behövde meddela Försäkringskassan om förändrad situation, till exempel flytt utomlands. Ja, så det är ett exempel. Jag skulle kunna göra ett tillägg där, ja, Johanna. Det är ju att Försäkringskassan 2021 tog fram en rapport från vår analysavdelning som tittade just på det här. Och i rapporten står det att mellan 6 000 till 12 000 barn lämnar Sverige varje år utan att anmäls till folkbokföringen. Till en beräknad på kostnad på minst 300 miljoner kronor årligen. Så att det är stora belopp det handlar om. Stora belopp. Jag tänker också att det är inte alltid som såna här felaktiga uttalanden sker med flit och avsikt. Det händer ju att man gör det här för man inte känner till eller att man behöver informera om flytten. Och då kan det ju konsekvensen bli att man flyttar utomlands ett par år, får barnbidrag, flyttar tillbaka till Sverige och uppdagas när man kommer tillbaka. Då blir man sedan skuldsatt för väldigt lång tid om man inte har väldigt gott ställt och så. Så att det kan ju vara också av oförstånd som man gör det. Jag skulle spela in dig där också, Louise. Hur ser ni på det här på Pensionsmyndigheten med vikten av underrättelser? Och hur gör man om man ska lämna in en underrättelse till Pensionsmyndigheten? Ja, alltså, liknande situationer som Johanna beskrev är ju relevant även för Pensionsmyndigheten. Nästan alla som är över 66 år har någon form av ersättning från Pensionsmyndigheten. Flera av de här är bosättningsbaserade.
Och de beviljas också tills vidare, vilket betyder att om jag ansöker och beviljas en förmån så tickar den på utifrån den information jag en gång gav till Pensionsmyndigheten. Så vi är ju jättetacksamma för underrättelser från er om ni till exempel misstänker att någon har flyttat utomlands, kanske vistas längre perioder utomlands, inte bor där man är folkbokförd eller skenseparation, som några exempel. För om personen inte meddelar, och som du säger, det kan ju vara okunskap, men det kan ju också vara att man vill behålla en ersättning som man faktiskt inte har rätt till längre. Så i våra förmåner kan det finns risk för felaktiga utbetalningar under många år. Mm. Ja. Och om man vill lämna en underrättelse till er, hur funkar det då? Ja, både vi och Försäkringskassan har e-tjänster på våra hemsidor. Jag kan lägga till att Arbetsförmedlingen har också en. På den här e-tjänsten så fyller man i ett formulär. Så skickas det här in, och som du sa, det räcker med ett antagande, en misstanke. Det räcker gott så. Och sen så hamnar det här då hos särskilt utsedda kontrollhandläggare på våra myndigheter. Som tittar då att det är någonting som inte stämmer här. Ja, då har vi sett enskilda fall, hur det kan bli där. Jag tänker, Johanna, det här arbetet inom då framförallt välfärdsbrottslighet och bidragsbrottsförebyggande arbetet. Hur har det gått med det? Alltså, har vi några resultat utifrån det här arbetet med att lämna underrättelser och så? Funkar det än så länge, eller hur ser det ut? Ja, det funkar fantastiskt bra. Även om det såklart finns potential att utöka ännu mer med underrättelser. Ni ska få se en bild över statistik med ganska mycket siffror. Så jag hoppas att det kommer här. Ja. Ganska detaljerad bild. Jag kommer att berätta om några speciellt utvalda siffror som kan synliggöra den här fantastiska resa som ni kommuner har gjort när det gäller att lämna underrättelse till oss på Försäkringskassan. Bland annat så vill jag trycka på att 2021 till 2023 så skeddes det en fyrdubbling av antalet underrättelser till oss. Och det är ju en väldigt kraftig ökning. Och då är vår erfarenhet att åtgärdsfrekvensen brukar gå ner. Men det motsatta gäller för er faktiskt. Ni har blivit allt mer träffsäkra ju fler underrättelser ni har lämnat till oss. Där måste jag avbryta och fråga dig. Vad åtgärdsfrekvens låter ju väldigt tekniskt. Ja, det är så att det kan stå för en nedsättning av en ersättning eller en hel indragning. Så. Och sen så vill jag också nämna summorna för förhindrade felaktiga utbetalningar. De är helt makalösa. År 2021 så var det 56 miljoner kronor som kunde förhindras innan det utbetalades. Och det är ju jättebra siffror. Men bara två år senare så är det över en halv miljard. Otroligt mycket pengar som går att använda till bra mycket bättre saker. Så ja, ta åt er och var inte rädda för att lämna underrättelser. Du, Niklas, brukar ju räkna hur många lärare det blir när ja, absolut. På summa. Ja, man kan ju alltid åskådliggöra det bättre på det sättet att en miljard, det är ju som vi kanske beräknar att bespara under 2024, är ju 1000 miljoner, och 1000 miljoner är ju lika många heltidsanställda sjuksköterskor eller lärare eller så. Och då har vi tagit i underkant, det är ju fler än så, så att säga. Så att man kan ju absolut göra mycket bättre saker för pengarna än att betala ut dem fel. Så är det. Ja, absolut. Mm. Jag tror vi har kommit lite före i agendan. Vi har gått igenom de här, hur man lämnar en impuls, och vi har promotat materialet, stödmaterialet som vi kommer skicka ut efter sändning. Men jag vill spela in dig nu, Thomas, och fråga, vad händer nu närmast kring den här lagen? Vad är det vi kan förvänta oss framåt? Hur ser det ut? Ja, det kommer bli en tsunami av underrättelser som kommer att komma till oss myndigheter. Det är jag fullständigt övertygad om. Så de kommer vi ta hand om.
Men om vi bortser från det, om vi tänker kanske lite större kontext, så är det som så att från 1 januari nu 2024 så finns ju Utbetalningsmyndigheten med som en av de myndigheter som omfattas av lagen. Det lär dröja kanske till i slutet på det här året innan de börjar på leverera sina första underrättelser. Men det kommer. Sedan någonting som vi ser fram emot och sett fram emot länge, det är ju att det kommer att komma en utredning, ett betänkande nu i april. Där det ryktas om i alla fall på väl goda grunder, välgrundade saker att regionerna kommer att föreslås omfattas ut av den här lagen om underrättelseskyldighet. Och där finns det också en stor potential, till exempel som alla barn ska gå till folktandvården när de är 3 år, tror jag, från och med när de är 3 år. Och om de inte kommer dit så finns det ju anledning att anta kanske att de inte är kvar, åtminstone inte på den ort där de är folkbokförda, men förmodligen inte ens i landet. Mm. De flesta föräldrar brukar ju vara måna om att barnen sköter sina tänder. Mm. Ja. En sista fråga också till Louise som jag har. De här underrättelserna, när man nu lämnar in dem, hur mycket måste man utreda först när man lämnar in dem som lämnande par? Och hur är det med sekretessen och så där? Får man lämna in dem här eller hur ser det ut? Nej, alltså om man har en misstanke eller man antar att här är någonting fel så behöver ju inte den som skickar utreda överhuvudtaget, utan det räcker med väldigt låg grad av misstanke. Att här kan det nog vara fel för Försäkringskassan eller Arbetsförmedlingen, vem det nu kan vara. Så att ingen utredning krävs, utan det gör mottagande myndighet, tittar om det eventuellt är någonting att fånga upp. Och sen så som sagt, om man vill skicka då har ju vi och så är det Pensionsmyndigheten, Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen som har e-tjänster att man kan använda då. Och där går det jättefint att skicka. Annars om det är till aktörer som inte har någon e-tjänst, då får man skicka via post eller ringa. Ja, för man ska inte mejla. Man får inte mejla. Man ska inte mejla. Inget sms. Nej. Och Johanna, man får lämna också. Det är inte någon sekretess på det här eller något sånt. Nej, alltså det är en sekretessbrytande bestämmelse. Det trumfar i nästan alla lägen socialtjänstlagen. Ja. Mm. Så att var inte rädda för att lämna underrättelser. Och det är ju skönt också för... Man lämnar en underrättelse och så lämnar man över ansvaret för utredningen den till någon annan. Kan det bli bättre? Ja, perfekt. Ja. Det är bekvämt. Ja, nej, vi ska inte hålla längre. Det är ju fredag. Ja. Så att vi tackar för oss och att vi fick tillfälle att informera om detta. Och önskar trevlig helg. Det gör vi. Trevlig helg på er. Tack för idag. Tack för idag. Hej då.